Hej, hallå. Tyvärr var det lite svårt att se det här stjärnfallet igår. Men vad gör väl en liten meteorskur mot Voxpop? Det är väl inte så mycket, va? Nej, vi är er lilla tröst istället. För här får ni alltid se stora, små stjärnor. Så har Voxpop på fram till klockan 8 nu. Ett tag så har det faktiskt varit lite ont om musikvideor. Det har liksom inte strömmat in musikvideor till vår postlåda. Men det gör det verkligen nu. Så ikväll känns det att de 10 vi kommer bjuda på är riktigt bra faktiskt. Vad ser vi då på Voxpop-stjärnhimlen i vårt stjärntecken där? Jo, vi ser Manic Street Preachers. Vi ser Boyzone. Och så ser vi 666, alldeles färska video. Inte illa, va? Jag visste väl att ni skulle gissa det. Jag gillar det. Och sen har jag faktiskt dukat upp här för en liten gäst också. Spana in kvällens program riktigt ordentligt. Sveriges teknokung och nu också skräckguru E-Type har hittat i Växjö. Vilka horrormovies älskar han mest? E-Type är här i studion ikväll. Hopsy är med en ny video. Vi får se hur den blev till. 24/7 är också tjejernas första ballad. Kommer den att funka? Dr. Bombay kan komma till just dig. Ja, det är ett av våra supercoola pris ikväll. Pris nummer 2 är en träff och en konsert med Electric Banana Band. Det är du som bestämmer hur listan i Voxpop ska se ut. Ring och rösta. Under många år så har det funnits en amerikansk tv-serie som heter The Rugrats. Den har visst visats i någon kanal i Sverige också, men då har den kallats för Tommy and Shaggy. Se till att det blir lika många ikväll. Nu kommer det vi kallar snabbreprisen med repriser på alla telefonnummer, så check out and call. Close your eyes and count the five, 'cause you know that everything will be alright. I see the magic in your eyes. You know it's kind of hard just to get along today. Our subject isn't cool, but he thinks it anyway. He may not have a clue and he may not have style, but everything he lacks, well, he makes up in denial. So don't debate, play us straight. Ja, då flyger vi vidare med vår lilla tävling här. Men först vill vi veta vad våra två tittare som lyckas komma fram den här veckan har röstat på.
Ja, då ska vi se hur kvällens Vox Pop-lista blir. Vi gör som vanligt att vi tittar på 10 till 6. De som inte går vidare om sexan är inte ny, ni vet. Då blir det en bubblare. Här har vi dem, 10 till 6. Alla längst ner, Blackstreets glada tecknade filmlåt, 27 poäng. Manic Street Preachers, ja, lite bättre än förra gången. De blev 10 förra gången faktiskt. 34 poäng till dem. Popsy, bara 8. Opsy, opsy. 65 poäng till deras första ballad, 24/7. Och sen har vi Boyzone, som både Tina och Bauman röstade på. De blev bara 7, så de går inte vidare. Men det gör 666 som blir bubblar. 79 poäng till dem. Nu kommer alldeles strax toppen. Alltså den riktiga toppen, den riktiga toppen. 5-2 tar vi och sen kör vi ettan videon alldeles strax. Då väljer vi att få ner femman. Ta-ta-ta-ta. Will Smith, 97 poäng. En placering ner från förra veckan. 4. Loke, 2 placeringar ner. De fick 100 poäng. Eller 10% om man så vill. För det är faktiskt så det är. 3. Kommer där. Och det är Graf som går ner från första platsen. 158 poäng. Och det är Grafs sista, tredje och sista vecka nu faktiskt. Nu är det ju spännande. Vem är 2 år? Och vem är 1? 2 år är... E-Type med 175 poäng. Men det är ju jättestarkt jobbat direkt in på andra plats. Så det hände alltså någonting. Vi har alltså en ny etta. Graf är inte 1 år. E-Type är inte 1 som var på snabbkollen som vi gjorde förut. Så då får vi ju se vem som blir 1 alldeles strax. Först vill jag ju säga att vi ses på måndag i Voxtop. Sen lyssnar ni på radion då. På söndag på topplistan. 5 dyker antagligen upp nästa vecka i Voxpop om ni röstar vidare på måndag. Okej, då tittar vi väl på 1 nu då. Här kommer den. Tack för att ni kollade ikväll. Hej! Oh. Say I'm pretty fly for a white guy.